Alltså ordförande i föreningen i riksdagen för kultur och hälsa, och den har funnits sedan 2007. Och vi har arbetat väldigt mycket och angeläget för att få fram de här frågorna, både i politiken men också lära mer om forskningen och inte minst sprida det här med just kultur och hälsa. Och några av dem som var eldsjälarna och initiativtagarna är också här idag. Och jag måste nämna Gunilla von Bahr som sitter någonstans här. Där sitter Gunilla. Och Gunnar Bjussell som också var en av dem som var allra först med det här och absolut påtalade vikten av detta. Och det arbetet fortsätter nu runt om i landet på ett fantastiskt spännande sätt. Och att vi ordnar det här seminariet, det är det tredje seminariet utanför riksdagen som vi anordnar i föreningen. Och föreningen är numera en tvärpolitisk förening. Det började i Alliansens regi, men vi har nu varit väldigt glada över att också få med oss de andra partierna i riksdagen, så alla är med. Och det känns också viktigt och angeläget. Det här är som sagt det tredje seminariet och vi har försökt göra ett program som ska glädja er alla. Vi har varit på Dramatens stora scen och gjort en stor föreställning kan vi säga på en hel dag med 550 människor. Och vi inser att vi skulle verkligen kunna haft en större lokal idag också, för det är många fler som ville komma hit. Men vi har också varit i Washington på Sweden House och mött forskare från Göteborg, forskare från Karolinska, med forskare i USA och diskuterat de här viktiga frågorna. När Sweden House hade bestämt sig för att ha ett tema kultur, så blev det också tema kultur och hälsa. Och på det sättet arbetar vi vidare. Vi har många seminarier i riksdagen och vi syns och hörs så mycket vi kan. Där ser jag Per där borta. Hej Per! En av våra kollegor från riksdagen. Så här möter ni idag när ni minglar senare bland borden och dricker lite kaffe eller te. Både riksdagsledamöter och personer utifrån kommuner och landsting och organisationer. Privata vårdaktörer, offentliga vårdaktörer och så vidare. Naturligtvis också många kulturarbetare, och det ser ni på programmet. Vi har försökt att dela upp programmet så det finns samtal mellan forskare. Det finns samtal på slutet mellan vår kulturminister Lena Adelsohn Liljeroth som är här idag. Mycket glädjande för det. Och vi kommer också naturligtvis ha med många andra personer som delger er vad man ser just runt kultur och hälsa och hur viktigt det här är. Idag så finns det också en rapport som jag tror Benny Marcel kommer att nämna mer sedan när det gäller satsningen just för kultur och äldre. Och varför vi jobbar på så intensivt med just det här området, så tror jag att både jag och många med mig har arbetat mycket inom sjukvården, men sett att det förebyggande arbetet har fått stå tillbaka många gånger. Och att då se möjligheterna som forskningen också beskriver, att föra in kulturen som ett hälsofrämjande, viktigt arbete, både inom sjukvården, inom äldreomsorgen, inom skolan, ja, alla områden, och inte minst för oss alla yrkesverksamma mitt i livet. Lena Adelsohn Liljeroth, vår kulturminister. Inte desto mindre så finns ju, jag vet inte om det är kopplat till det som det tekniska Sverige, det här med ingenjörskonsten, att vi alltid ska ha siffror och fakta på allting. Vi tror inte gärna på det som är intuitivt. Och därför är den andra delen av kopplingen till kultur och hälsa väldigt viktig. Det vill säga att vi också får fram siffror, fakta och förhålla oss till. När vi bland annat argumenterar, tjatar, återkommer till våra politiker, inte minst i landstingen, om varför det finns en så tydlig koppling mellan hälsa och kultur. För den finns där. Nu börjar den här forskningen nå ut. Några av oss som varit med en period kommer ihåg den diskussion som var när man skulle introducera motion på recept. Det var många inom läkarkåren, inte minst, som var skeptiska till det här. Det finns en övertro på de här traditionella medicinerna, och de är många gånger väldigt bra. Men det räcker inte alltid. Vi är mer än bara våra organ. Så det här med känsla, naturen, att också röra kroppen, det är idag självklart. Att man kan komplettera den traditionella medicinen med exempelvis motion på recept. Hur man arbetar med kultur och hälsa i andra länder, och då har vi kikat på Kina. Fang Xilang finns i Sverige, en fantastiskt god vän, men också väldigt kunnig och har utvecklat det som vi pratar om när det handlar om medicinsk qigong för äldre framförallt.
Varsågod. Angela, en internationellt erkänd expert i medicin qigong, grundar utav Bion-metoden. I Sverige är verksam i Bion-akademin, som tillsammans med en övrig utställare, Drömmen om det goda, också arbetar med verksamhet för barn och ungdomar inom skolans värld. Yvonne Terjestam, forskare, har också gjort en undersökning som har publicerats i internationellt vetenskapligt tidskrift om fredskraftens igång som vi ser här. Som visade sig ha effekter på att motverka stress. Verksam i Sverige, sammansatt metoder i samarbete dels med våra största äldreorganisationer, PRO, SPF. Och faktum är att cirka 50 000 svenska pensionärer har lärt sig sedan i årsgången. Hon har utbildat 1200 instruktörer i Sverige. Och vi i samarbete med Drömmen om det goda utbildar nu många lärare, förskollärare, bland annat i barnsigången. Alla förskollärare i Norrköpings kommun har fått erbjudan om att lära sig barnsigången. Den används på många förskolor där. Forskning på qigong. Två personer har disputerat på forskning på qigong i Sverige av Örebro universitet. John Jopper och Mattias Johansson inom området idrott och psykologi. Vill du prova? Funktionär kommer nästa år att arbeta med förebyggande metoder för äldre för att motverka hjärnans degeneration, sånt som demens, Alzheimer och andra problem som kryper ner i åldrarna. Det här är en sådan övning. Koncentrationen är också viktig, precis som i mindfulness. Man är mycket närbesläktare. Att vara som en del av naturen är något som kan ge oss avslappning och stillhet. Verkar regenererande i en stressad vardag. Att kultur och hälsa är direkt förbundna illustreras mycket väl av den kinesiska medicinen, som ju är ett helhetstänkande med flertusenårig historik. Internationella kvinnokonferensen i Kina 1994 var för Fanchelan som var av 8 kinesiska läkare att representera kinesisk medicin. Tack så mycket.
att den bransch jag kommer från den molekylära medicinen som betraktas som hård och påtaglig och har egentligen nått framgångar genom att man har experimenterat och systematiserat data. Mina kompisar började jag känna lutade mer och mer åt hjärnan för 10-12 år sedan, och det var i samma veva som vi sen träffade Gunilla. Och det vill säga att man börjar förstå helt enkelt sinnesstimulansens betydelse. Forskningen, och jag kan berätta då att i mitt civila yrke så har jag jobbat ungefär som Gunnar Bjursell med väldigt traditionell neurovetenskaplig forskning. Men jag är också väldigt begeistrad över det här konceptet med kultur och hälsa. När man sätter sig in i litteraturen så blir man ju ödmjukt imponerad för hur mycket som finns. Jag tänkte vi kunde använda den här första diskussionen till att låta ett antal personer som har central betydelse för det här konceptet i Sverige ge sin syn på saken. Nu ska vi ha en liten panel igen då som ska beröra ämnet. Hur fortsätter vi nu för att främja kulturens betydelse för hälsan? Vi vet ju nu, vi har ju allting, vi har fått massa med oss, men hur ska vi fortsätta? Och till vår hjälp så ska vi då få fram kulturminister Lena Adelsohn Liljeroth, varsågod och se fram. Och även Kulturrådet, Benjamin Sell, och operachefen. Och sen har vi också Göteborgs